Vad känner du just nu? Ja, det är såna lyckokänslor. Det är helt otroligt. Var vinner ni matchen enligt dig? Alltså jag tycker först det är när jag börjar rädda straffen som det känns klart. Och det, då är det typ 15 sekunder kvar eller något. Att det är verkligen jämnt hela vägen in på slutet. Beskriv, hur var de att möta? Alltså de är ju tuffa och jävligt hala. Så jag tänkte så här, nu känns de väldigt trötta typ i början på andra. Och sen så kommer de ändå att bita sig fast liksom. Så att de, ja, och det är lite så de spelar med. Man tror att man har dem och så slinker de igenom ändå. Så. Ja, vad var det som gjorde det då? För ni ledde med 3 men sen kom de i fatt. Var det att ni... tappa koncentrationen eller var det... Det är lite så de spelar tycker jag. Alltså de ger aldrig upp och biter i, och det har de gjort många matcher där de är... Det är därför de är så jobbiga att möta. Ja. Vad betyder en bronsmedalj för det här laget tror du? Alltså det betyder fantastiskt mycket. Jag tycker att vi har gjort en jättebra turnering rakt igenom, och hade vi kommit 4 så hade det känts väldigt surt, för att jag tycker vi är så himla värda en medalj allihopa. En nöjd